Vart man än sig vänder, nog kan man få en tös som man vill. Varje pojke har ju tvenne händer och 10 töser på vart finger räcker till. Bäst är dock att tala om en i sänder, annars får du gnog, ska du tro. Fråga dig en tös om du är fri och lös och svara som det bästa länder. Flickor finnes det gott om, binda sig för tidigt det är ju inte bra. Flickor finnes det gott om, varför ska man då ha bråttom? Kan mig helt betvinga, första bästa vill jag fästa, flickan vill jag högt i luften svinga, då är jag kär för det mesta.